Kosmosvapen. Så. Ska vi filma den där också, för annars kommer säkert inte vara något ljud på live i och med att Facebook stryper om det är något sånt. Vi har kört en del tester med bara KH i veckan. Förra veckan så körde vi KH nästan varje dag. Det går inte på att köra på så. Så den här veckan har vi kört KH varje dag. För säkerhets skull. Vi får se om det syns jättigt när det sitter så här. Ingen aning. Det blir lite annorlunda. Det är mer som det var från början när det finns fel. Jag tror att den är satt någonstans dit. Men man ser lite grann av bänken. Ser lite grann bakom. Får vi se till vad som var bäst. Där. KH börjar vi med också. Sköljer ur den. Men KH följer en sakta men säker nedåtgående kurva. Det är inte så att den liksom droppar på något som helst sätt, utan den sjunker långsamt. Så ja, bit i taget sådär. Får se om det behövs en justering. Jag har faktiskt bumpat upp 3A och 3B med en milliliter per dygn extra. Redan. Men frågan är hur mycket det bromsar egentligen. Osäker. Ska vi ta på de här också så vi ser vad vi gör. Så. Start. 25 mm där, bra. Den där. Bekvämare pall. Den gamla pallen, den var... Den står där borta. Det är en stege. Och den funkar väl bra sådär, men ja, den är lite för låg. Så jag hade en sån här över. Så jag tänkte att den kan passa bra här. Nu ska vi vända på den här. 5 gånger. Fast på rätt sätt. 1, 2, 3, 4. Helt plötsligt, makes sense. Ja, jag har fått felaktiga KH-mätningar för allt, alltid tidigare på grund av att jag har gjort så här. Ja. Ja, det blir lägre och lägre. 132, vilket ger 7,4 någonstans i KH. Det svajar ungefär 0,3 upp ner från dag till dag. Och kurvan är liksom, den går också neråt långsamt men säkert. Vilket ju inte är vad vi vill. Så jag ska nog ta en pytteskvätt buffer i åsrumsvattnet igen. Bara för att säkra upp att det
inte gå ner för lågt. Helt enkelt. Det är inte närheten av att gå ner för lågt än så länge. Jag fick 7,7 igår. 7,4 nu, så 0,3. Så gissningsvis så visar den typ 7,6 imorgon. Och sådär. Men det är fortfarande lite för tydligt att den är på väg neråt. Hallå Ronny. Se, du kommer in här och hänger med. Det är varmt. Jag förstår inte varför det är så varmt. 22 grader. Det är inte fruktansvärt varmt. Det är varmt på en påse. Det tror jag. Så, men det är ju som så att det betyder ju på att KH inte gör riktigt som jag vill ändå. Det kommer väl vart efter. Eller så kanske inte går att få det så att det blir så mycket stabilare än så. Jag får luffa och justera lite grann. CA då? CA har vi förhoppningsvis i alla fall hållit sig på tidigare värden. Och inte gått upp. Helst skulle jag vilja se att gå ner. Men man kan inte få allt här i världen. Så. Två där. Fyller. Jag har min bekväma lilla pall här också. Men jag har fixat den. Ja, det här borde vara svårt idag. Så. Tio sådana här då. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio, tror jag. Åh, så snabbt. Ja. Men ni ser ju tapeten som är öppen här. Det ser ju trevligt. Det gjorde att det blev betydligt trevligare känsla här inne. Så det är mysigt. Det ger lite grann mer ombonat tycker jag. Och så är det temat. Det är rätt. På med korken där också så det inte välter ut den här. Det vore dumt. Då ska vi se. Sen gjorde jag en liten rengjort pumpar i veckan också. Jag tänkte att jag har en RV2 i fragdelen här. Jag tänkte att jag skulle nog nästan vilja ha lite mer
cirkulation och tittade igen vad jag hade och har en RV15 liggandes som är reservare. Och jag tänkte, ja, vi kör väl i den RV15 då. På lägsta blir det nog bra. Nej, det blev det inte. Jäklar vad det blåste runt. Hälften av fraggarna var flög iväg och fick flyttas tillbaka igen. Petas upp och flyttas tillbaka. Så nej, det var ingen bra idé inte. Så det blev rengöring ordentligt av RV2 istället och tillbaka med den. Så det funkar. Jag börjar slå om här, eller? Det ser ju nästan ut som det. Fesblå färg. Älva någonstans. 12. Ja, det är 340 som tidigare. Det säger vi då. Kan jag ha slagit om tidigare? Det känns inte som att det är. Men det är upptäckt, när man sitter här, man ser inte färgen så himla väl som man gör när man har den där. Där ser man mycket tydligare vad det är för färg. Så den där är nog bra att göra på bänk. Tror jag. Så det ska vi nog försöka hålla oss till. På bänken, på den vita handduken. Vita handduken är bra bakgrund för kontrast. Vi ser färgen. Hade ju, kan man ju se på YouTube, hade äldsta, tänkte jag säga, mellangrabben. Han hade svårt att somna igår kväll. Så han kom ner här, jag stod och höll på att pulla med någonting, jag skulle precis köra KH. Inte första gången jag kom ner här, men just i det här sammanhanget så kom han ner när jag inte gjorde det här. Så han hjälpte till att ta KH-test. Det var lite kul. Omväxande. Det tar betydligt längre tid att göra KH-test. Nitrat. Se om den har gått upp något litet då. Det kan den ju ha gjort. Så. Och den här ska vi ha en milliliter till. Så. Och så en. Så. Men jag kunde ju då inte låta bli när han var här nere och testade allt faktiskt. För eviga det. Tomt ska det vara. Det är en massa vatten på. Fyra droppar vill de ha. En, två, tre, fyra. Wow, det kommer att bli fem. Ja, det är inte bra. Fyra ska det vara. Så, pulver. Så frågan är väl om man ska skaffa någon. Någon annan liten pump. Alltså det här går ju inte bra. Och ha till fragkaret. Det här är fullkomligt. Helt värdelöst. Våra. Här. Här.
fru, din kompetens. Det kan ju vara det att jag sitter på den här pallen och helt enkelt har en annan arbetsställning som gör att jag inte... Det känns skitligt. Trette sekunder så kan jag stå i 3 minuter. Vad ska vi göra då? Ska vi göra... Det är faktiskt inte kört på svaten, den ska vi testa. Testa på svaten ska vi göra. Jag har köpt nya fosfat reagenser också, så det finns på nytt liv. Invägde genom att börja limma en köksfryd. Funkar det med också, både koraller och köksfrylar. Så, och sätter den där på 3 minuter och så tar vi MG'n och så sen kör vi. Fosfaten då. Och 2 milliliter på den. Ja. Alltså en av de akrosarna som jag har ställt upp där uppe har blivit nerputtad 2 gånger i veckan. Den eremiten, eller vad det nu är, som puttar ner min akro. Strypa. Så jag har fått limma upp den 2 gånger. Jag hoppas att den sitter nu. Lite irriterande liksom att kämpa för att få den dit på plats och sen så är det någon som kommer dit och förstör för den. Då ska vi ha 5 droppar. En, två, tre, fyra, fem. Så. Men som ni ser så har ju tid och budget för scenteamet har ju gått upp här. En massa med tapeter och väggar och fix och don och kul. Teknikteamet är ju glada också, har köpt massa nya prylar. Och så har vi då... Produktionsteamet har blivit nerskadade. Vi gör ju inga fancy produktioner här inte. Var är jag någonstans? Jag har haft tiden där jag ska göra den här topp. Så, tappar bort mig. Men det har att göra med att... jag har ingen bra dator för tillfället för att fixa med videos. Så jag gör allt på telefonen. Det är enklast så. Där. Det skummar lite vått. Men det skummar på ordentligt. Jag vet inte om man ser den där. Där i bak. Precis ovanför mitt huvud nu. Så skummar koppen. Och den skummar på riktigt ordentligt. Men jag ska ställa den lite grann så att den skummar lite torrare. Just nu är det väldigt mycket kaffe, eller tevatten. Och så är den där klar. Det ser inte ut som det är någon fruktansvärd nitratmängd alltså. Nej, det är noll. Det här lilla skuttet upp förra veckan. Och en tillfällig miss i arbetet. Eller vad man ska kalla det. 0, 0, 0. Nu ska vi se, annars ska vi torka ur innan vi ställer upp den. Ja, det syns ju. Jag har ju... Ser jag någon här? Där. Är i princip helt borta. Jag kommer tillbaka lite grann. Men vad jag ser nu, det intressanta är att jag har cyano
I den här änden ligger han på botten. Sen i den här änden så är han Dino. Lite grann. Så. Ja. Så länge det inte blir några stora nivåer så börjar växa upp på grejer och sådär, så spelar det ingen större roll. Då får det vara. Men det är ju det. När det börjar bli mer så kommer det upp och så stör det koraller och så vidare. Och det tycker man ju inte om. Då gör de ju någonting man inte vill. Då ska vi se vad vi får för resultat här. Sen började jag kolla på en grej. Jag tänkte, när var det egentligen första testsöndag sändes? När gjordes det första livet? Jag tror jag har hittat. Men det är inte säkert att det är rätt. Så tänkte jag, det var kul att få reda på vilken det första var. Jag började fundera på, är det ett år jag har kört? Nej, så länge är det inte. Men en bit på vägen dit i alla fall. Så en liten tävling och leta upp första testsända klippet. Jag vet inte om man kan vinna någonting. En sån här tävling utan pris. Priset är äran. Vad ska jag säga? Kom igen, slå nu då. Så vi kan gå på fosfaten. Egentligen skulle vi kanske ha tagit fosfaten och låtit den stå under tiden vi gör det här. Så hade man optimerat lite grann. 0,06 14,10 någonstans. Någonstans där. Lite högt som vanligt. Vi pratar om olja. Då får vi se, vad tar vi? MG där. 14,10 någonstans. Sådär. Det är ungefär samma som det var tidigare. Faktiskt. Då har vi bara fosfaten kvar då. Rengör det här. Så kan vi köra den också. Så. Nej, jag har lite grann kvar och vill hålla på att fixa med här med golvet som jag sa. Att göra ordning med det. Kanske snygga till väggarna runt omkring bänken här också. Det är en sån tråkig gammal panel, imitationspanel eller vad man ska kalla det. Kan man kanske göra något roligare än det? Fosfat. Ska vi ta rätt grön mackapär. Det är nog bäst istället för fel grön mackapär. Det här är 713,25. Det här är 713,0. Jag vet inte vad det är för skillnad på 713,0 och 713,25. För 713,25 har ju där också. Alla är eller så jag vet inte om det är någon skillnad egentligen. Det vore ju trist att upptäcka när man suttit och kört med fel och man egentligen har helt andra värden än vad man tror. Men jag har svårt att tänka mig att det skulle vara någonting annat. Med tanke på att allt ser ut och går bra och jag har Dino och jag har
Cyano. Och Dino Cyano, det är ju små presenter man får så där när man har noll näringsvärde. Den där vill vi ha då. Till den där, den ska jag inte göra. Den sitter kvar så där. Så. Där, och så skulle vi ha... Den ligger precis framför ögonen på mig. Lite blind. Land. Lätt hänt. Så. Ska vi se att vi får i rätt mängd. Där är det. Så. Här kan vi ha den lite. Massa bubblor. Som vanligt. De fastnar ju verkligen så här på... På sidan. Ja, det där blir nog bra. Ja, då har vi den där och då drar vi igång den där. Sådär. Och så pulver på det. Och så ska vi hoppa och blanda runt. Man ska ta tid på det också. Så där någonting kör vi. Men här ser du någon som bra tips på ett sådär schysst golv man skulle kunna lägga in. Efter lägga in. Funderar du på mattan, men det känns inte helt optimalt med matta på golvet på rummet här. Så spiller man liksom en massa vatten. Och så har du en dyngsur matta, det går ju inte att gå längre. Det spiller på golvet, det gör man ju. Kontinuerligt. Jag förstår inte varför det är så varmt. Jag har stängt av elementet till och med så att det inte ska vara så varmt här. Men det stack upp när det blev lite varmt. Det har ju varit minusgrader, ordentliga minusgrader. Ordentliga minusgrader, typ 7 minusgrader eller någonting sånt där. Men... efter att det gick över till att bli 4-5 plus så har det blivit lite varmare här nere. Dålig intrimning på termostat. Kanske. Så, den här kan vi kasta. Nu när vi ändå står här bara och vänder på den här fram och tillbaka. Torka av den också. Så. På sig. Så. Stopp. Och 3 minuter på den. Bara vänta. Och under tiden vi väntar på det, då kan vi ta och... För vi har tagit vatten där för där. Så kan vi ta och hälla ut den. Vi är klara med det. Det är bara för fosfaten kvar, eller har jag missat något? Jag tror inte det. Det är bara för fosfaten kvar. Så, torka och dona. Men jag tycker att nu rullar det på riktigt bra i akvariet.
speciellt akroporerna ser ut att ha verkligen lossnat. Det är sådär som man ser tillväxt från dag till dag nästan. Det gör man ju inte när det gäller akroporer, de växer ju rätt så långsamt, men man ser liksom att det kommer nytt hela tiden. Så jag hade tänkt att jag skulle flytta upp några fler akrosar den här helgen, men det har inte blivit av. Det har liksom inte blivit av. Skulle egentligen ha försökt göra det, tycker jag. Det var trevligt, det är ju där uppe man vill ha dem. Samtidigt är det när de sitter här, man kan stå här och titta på dem på riktigt nära håll, då man får se hur de ser ut på riktigt. Och inte bara i stora drag, utan på nära håll. Det är fint. Åh, blir vi klar snart? Kan vi unboxa de nya fosfats. Testen också. Ja, dålig fokus om det. Jättedålig fokus. Undrar om det... Ni vet hur man gör sådär. Ja, titta. Nähä, så lätt var inte den att komma in i. Drakblad. Löser det. Den bit. Och så sen den här bipacksedeln som alltid är i vägen. Den åker dit. Den klar och den visar på 0. Syns det? 0 i fosfat. Så det är som vi önskar när det gäller den. Jag börjar fundera liksom, med tanke på hur länge det där fosfatmediet har gått, så tycker jag borde nu minska. Eller så är det att helt enkelt det balansen jag kvar inte är sån, så att det funkar. Att den levande stenen håller nere fosfaten, eller bakterierna håller nere fosfaten rätt. Min upplevelse tidigare har alltid varit att fosfaten är alltid hög. Eller alltid hög, den är alltid svår att hålla nere rättare sagt. Man får vara rätt aktiv för att hålla nere fosfat. Men inte för tillfället. För tillfället så håller den sig nere bra själv. Eller själv och själv. Med hjälp av fosfatreaktorn. Som gammalt media i. Jag vet inte om det är någon fara med att köra gammalt media för länge. Kanske kan vara ett problem. Så kanske jag skulle ta och byta det mediet. Inte utifrån perspektivet att man behöver byta det för effektiviteten, utan byta det för att det inte ska stå för länge. Möjligen. Så. Det var klart. Vi ska skriva in det på svaren. Sparar vi där. Kan vi titta lite grann på kurvan här. Vi ligger på NG, vad den sa. Ja, men det är precis, det ligger på samma som vi gjorde förra veckan. 14-10 någonstans där. Annars är det CA'n på 440 precis som förra veckan också. KH'n då, den beter sig precis som förväntat. Men om jag tittar på de här mätningarna jag gjort i veckan, så ser jag att varje läge, alltså det här hela tiden mäter upp läge för varje dag gentemot motsvarande tidigare. Typ, alltså toppen, eller toppmätning eller bottenmätning, alltså det går ut på ner så här. Så har den hela tiden, den nästkommande lågpunkten har varit lägre än den tidigare lågpunkten. Men nu ser vi faktiskt så att den här lågpunkten är högre än förra lågpunkten. Vilket kan peka på en liten trend, förändring i trenden, så den kanske börjar röra sig uppåt. Så jag kommer nog inte köra in någon buffer. Utan jag testar väl imorgon och övermorgon igen och så ser om kurvan beter sig som jag tänker mig.
För jag ökade, nu ska se, borde jag ha en kommentar på. Nej, just det, vi kan ju se där. När det var jag ökade VAB:n, det gjorde jag typ, vad är det för datum? 27 ökade jag den. Visst, det skulle kunna vara den en milliliter extra som gör det. Men, nu är du klara. Tycker jag. Får det räcka för ikväll. Så, ja. Vi ses helt enkelt. Får ni en bra kväll. Tja.